Det gör jag alltså inte så mycket, men bara en sång som min mamma brukade sjunga. Kan du inte ta och sjunga den för oss? Och så kan Frank dansa. Frank behöver nog hjälp. Det är en kvist, jag är medveten om det. Men säg det till mitt hjärta. Sov lilla vän, sov så gott. Låt natten kyla ner din kropp. Glöm allt.